Johan, om några dagar så tillträder du som ny vd i Nexam Chemical. Du efterträder Anders Spets som styrt bolaget under de senaste 4 åren. Kan du berätta lite om din roll i Nexam hittills? Ja, under de senaste 2,5 åren så har jag varit försäljningsansvarig i Nexam Chemical. Det har varit en ganska tuff utmaning att komma i kontakt med kunder och den här branschen har väldigt lång införsäljningstid. Men vi börjar komma igenom i flera av våra segment som vi har fokuserat på och börjar hitta en kundbas som vi inte har haft tidigare. Så det ser väldigt positivt ut just nu. Berätta lite om vad du har gjort tidigare innan du kom till Nexam. Ja, jag är kemiingenjör, utbildad på Chalmers i Göteborg. Och är man från Göteborg så börjar man jobba på Volvo, vilket jag också gjorde, under en väldigt kort tid. Och väldigt snabbt så kom jag vidare till ett annat bolag som heter DuPont, som åtminstone då var ett ledande materialteknikföretag. Och där tillbringade jag 18 år. De senaste åren i DuPont var jag vd för den svenska verksamheten. Men efter 18 år så kändes det som att jag ville prova på mer av en entreprenörstillvaro. Så jag började jobba för ett bolag som heter Axichem, där jag var vd. Och Axichem är också ett listat bolag och där stannade jag i 2 år ungefär. Men sen dök det upp ett erbjudande från Nexam och det var omöjligt att motstå. Det är en naturlig hemvist för mig, ett materialteknikbolag med min DuPont-bakgrund. Hur ser du på Nexams möjligheter att lyckas nu under 2019? Ja, 2019 är ett år där vi för första gången har en riktigt bra baslast av affärer och ordrar inom vår kärnverksamhet. Vi har lyckats inom 2 av våra fokusområden och hoppas att komma vidare i ytterligare ett fokusområde under detta året. Vi kommer allt närmare våra kunder. Och vi har också den delen som vi fått med oss via förvärvet av Plastic Color, alltså masterbatch-tillverkning, som utvecklar sig på ett positivt sätt. Vi kommer att lansera nya produkter och arbeta i fler geografier även inom det området. Men det är också en verksamhet som är mer känslig för konjunkturutvecklingen. En av dina första uppgifter blir att rekrytera en ny CFO eftersom Christian Svensson har beslutat sig för att gå tillbaka till sin tidigare verksamhet som konsult. Hur ser du på det? Christian kom in i bolaget när Nexam var ett mindre utvecklingsbolag och hans uppgift var att ta Nexam till att bli ett noterat bolag på First North. Det här är något som vi gjorde för några år sedan och vårt bolag ser lite annorlunda ut. Vi är i en annan fas nu, vilket leder till att vi kanske behöver en annan profil på den CFO vi kommer att rekrytera. Jag ser väldigt positivt på att vi kommer att få en passande kandidat och det är också någon som kommer att jobba väldigt, väldigt nära mig i bolaget. Vad ser du som de största utmaningarna för Nexam? Ja, det enkla svaret på den frågan det är ju att leverera en stabil tillväxt och att hålla hög kvalitet i det vi levererar till våra kunder. Men jag tror att utmaningen nu för bolaget det är att fortsätta vara ett utvecklingsbolag. Att inte bara hamna i situationen att vi har en daglig drift att ta hand om med kvalitetsproblem och leveransproblem och allt annat som man har i ett bolag. Utan att vi kan se lite längre än bara till ständiga förbättringar utan vi kan tänka lite större. Jag tror också att kommunikation kommer att vara en viktig framgångsfaktor för oss. Kommunikation både gentemot kunder men också mot aktieägare och andra intressenter. Vad har du för vision för Nexam? Min vision av Nexam ligger ganska nära den grundtanke som fanns för Nexam från första början. Vi vill vara en innovatör inom materialteknikområdet. Vi är ganska duktiga på flera olika områden, kemi, produktionsteknik och materialteknik.
Och vi ser dessutom att de kundföretag vi jobbar med har kanske lite förlorat sin egen innovationskraft i takt med kostnadsbesparingar. Och här tror jag att, och delvis glömt sin kemi. Och här tror jag att Nexam har någonting att bidra med. Sen börjar vi ju att få ordentligt fotfäste inom våra fokussegment. Detta leder till att vi lär oss allt mer av våra kunder. Vad är de verkliga behoven och de verkliga problemen? Och detta tar oss ju också till områden som vi kanske inte alltid har förutsett själva. Men det är väl det som kundfokus handlar om, att göra det som kunderna efterfrågar. Så jag är väldigt glad att få leda Nexam in i nästa steg i utvecklingen. Tack så mycket, Johan. Det låter verkligen som om Nexam Chemical har alla förutsättningar för att lyckas nu under ditt ledarskap. Tack så mycket.